Hej och välkomna till en ny video. Idag tänkte jag göra en uppdatering på hur mina geckos mår och hur de bor. Det var ungefär ett år sedan jag skaffade mina ödlor och det har ändrats mycket i deras terrarium. Här har vi den högra delen och eftersom att de ska sova på dagtid nu så försöker jag inte störa dem för mycket. Så vi tar och öppnar. Så här nere i högra hörnet har jag en som en burk som är fylld med ett mineralpulver. Detta är då för att de inte ska få olika bensjukdomar och få det de behöver. Så i det här pulvret har de allt de behöver. Och det är då en mix. Så man lägger det på deras mat och sen så äter de det. Och det här är då en burk för olika sovbasslarver så att de inte klättrar ut. Om man går lite längre in här har jag byggt upp med stenar och stockar. Och där har jag där de kan krypa in så kan de komma upp här och lägga sig. Om vi tittar upp på lamporna här. 4 stycken olika lampor här. Jag kommer inte ihåg exakt vilka lampor jag har. Men det är ungefär sådana här som dagsljus. Så att de ska få det de behöver för att inte få olika bensjukdomar och allting. Och så har vi då min värmelampa. Och den är 75 watt. Nu går vi vidare in till mitten. Och här har vi deras lilla hem. Och som ni kan se är Prince ute. Och han är då en Max Snow. Är en sån här giant. Så han är lite större än vanligt. Där nere har vi Mango och det är min andra ödla. Så då har jag 2 stenar där inne och sen har jag även en stock som är här under. Lite svårt att se men den sticker upp där. Sen har jag en bakgrund som de kan klättra på om de vill. Och något som är viktigt att ha är att ha en vattenskål. Här i hörnet har jag 2 stycken termometrar. En termometer för fukt och en för värme. Så det jag har till dem är en sån här kopp. Och det är till små vattenkristaller som jag har till maten. Sen så har vi då en blomspruta. Och den är väldigt viktig att ha för att få en fukt. För de lever ju där det är lite mer fuktigt än här i Sverige. Jag har bara tagit en glasslåda. Den här så lägger jag i lite sånt där pulver. Och sen när de ska få mat så skakar jag runt maten. Och så ger jag dem den. Den här lådan är som vatten till alla mat. Om du har syrsor eller vad du än har. Så drunknar inte maten i detta. För att det är vattenkristaller. Det man gör då är att man köper en liten påse för ungefär. Ja, här står det 15 kronor. Och då får man lite vitt pulver. Och så häller man i det i vattnet. Och så sväller det upp. Till all min mat har jag denna mat till djuren. För att allt du stoppar i dina geckos, du vill veta vad de får. Och desto bättre mat de får, desto bättre blir det för geckosarna. Det här är då en liten blandning som jag har köpt. 50 kronor. Och man kan även ge dem gurka och annat. Jag har en sån här skopa. Och den här skopan brukar jag då ha bajs i bara. Och sen bara slänga iväg det. Men sen när jag rengör så tar jag bara all sand. Skakar runt och får ut allt skinn och barkbitar och sånt som de har lämnat efter sig. Så där. Jag kanske ska visa matdjuren. Så om du är känslig för att se maten så kanske du inte ska fortsätta titta. Men om du skulle vilja skaffa gecko så är detta en stor del av vad de får. Så jag skulle inte rekommendera att skaffa dem om ni inte klarar av smådjur och sånt. Här ligger mina kackelackor och om ni är känsliga nu så skulle jag säga att ni kan titta bort. Det jag har då är en värmematta för att ha deras tropiska klimat. Och det ligger ju även en värmematta under sanden i min geckobur. Sen har jag en vanlig stor svart box som jag köpt på, jag tror Jula. För ungefär 100 kronor. Som jag tog en kniv och bara skar ut ett hål och satte lite nät över. Ifall att någon skulle få för sig att klättra. Men de kan inte klättra på blank plast. Om du skulle vara orolig för att de ska klättra ut ändå skulle jag säga att man sätter lite vaselin runt så att de kan ramla ner. Väldigt viktigt med ventilation i en sån här box för att det inte ska bli mögel. Så här bor de då. De har äggkartonger som står upp så att bajs ramlar ner. Sen har jag bara 2 vattengrejer och sen matlåda för dem så att de kan äta mat. Så jag stänger igen det här. Och de gillar ju inte ljus så det är ju bra att ha en container som är svart. Här har jag mina sovbasslarver och det är då de här små skalbaggarna som föder ut dem. Om ni vill göra egna såna här som föder upp sovbasslarver då behöver ni aldrig köpa sovbasslarver. Och
De här skalbaggarna, för att få dem så sätter man bara en sovbasslarv i en liten burk i ett mörkt rum, ungefär kanske, jag vet inte, 3 veckor. Och sen utvecklas de till små sådana här skalbaggar, och de behöver vatten och morötter, och sen så producerar de nya larver.